Jag vet inte vad man ska kalla en person som mig, kanske kvartsprofessionell eller 10% professionell. Men jag beundrar alla de där helt professionella som kväll efter kväll efter kväll maler fram invecklade saker som packar pappas kappsäck utan att det hänger upp sig. Men en kväll brakar allting samman. Man ringer. Hallå, hallå. Nu undrar förstås alla vad de säger här ute. Jag ska strax försöka översätta det till begriplig och sändningsbar svenska. Men först ska vi ha korta nyheter från Anita. Justitiekansler Hans Stark. Ja, man meddelar att det bara är en tidsfråga, så vi får väl ge oss till tåls några sekunder eller vad det nu kan ta. Inslaget kommer här alldeles strax. En sekund eller två. Ska höra. Ja, det har tydligen blivit något fel. Vi får i avvaktan gå vidare till nästa inslag då. Nu är det dags, sägs. Nej, nya bud. Titta, det var spännande. Hallå? Ja, tidsfrågor kan ju ibland vara ganska omfattande, men vi ska väl se om vi inte kommer fram till det moderata kravet på en snabbare anpassning till EG inom kort utlovas på denna kanal. Det här med Ströyer har ju gett sin egen syn på det här med kongressen. Gud, alltså nu har de gett mig fel tidning. Ja, det var roligare. Vänta. Jag tror jag dör. Vi skiter i Ströyer här. Och tyvärr blev det så pass mycket trassel med vårt inslag om Moderata samlingspartiets krav på snabbare anpassning till europeiska gemenskapen att själva det reportaget kan vi inte sända. Men att det är så får ni antingen tro mig på mitt ord eller kontrollera saken med lämplig moderat politiker. Och där sätter vi punkt för Aktuellt se och sen imorgon 16, 18 och 21.00. God kväll. Good evening. Here is the news.